Tjena allihopa, William här från Team Fox Ridge. Idag sitter jag faktiskt inne i en liten studio för vi befinner oss i mitten av december ungefär och vi har varken isar, vi har varken öppet vatten så vi är en liten mellanperiod. Idag tänkte jag faktiskt prata lite om våra olika väskor och våra väskor från Voyager-serien. Och det vi har i våran Voyager-serie är spöfodral, betesboxar, mätdekaler och väskor. Så det är planen att prata lite om det idag. Då så, då sitter jag faktiskt här med två stycken av våra väskor. Och det är våra carry-all-väskor. Och de finns ju som ni ser i två storlekar. En medium och en large. Dessa väskor är väl mer eller mindre en av våra vanligaste väskor som du kan ha till all typ av fiske. De funkar utmärkt för både abborre, gädda, gös, alla typer av beten. Och de är hur smidiga som helst de här väskorna helt enkelt. Så nu tar vi och tittar lite närmare på hur väskorna ser ut. Då så, dags att gå igenom väskan. Vi börjar med att öppna det stora facket som vi har våra betesboxar i. Och detta är 3600-lådor. De rymmer de flesta beten. För mig brukar jag använda de här till lite mindre abborreprylar och liknande. Och även funkar bra till lite havsfiske. Allt, helt enkelt. Ni följer med. Fyra stycken boxar i paketet. Man kan även om man vill köpa till våra andra Stack & Store boxar som är lite mörkare som jag varmt annars rekommenderar. I det övre facket så har vi lite utrymme också såklart. Här kan du få plats med allt från tänger, mätdekaler och liknande. Sen har vi även ett vattenskyddat fodral här. Så man kan lägga någon plånbok eller liknande. Kanske din telefon. Som ni ser, våra handtag är foamhandtag vilket gör det väldigt bekvämt när du ska bära runt på din väska. Och även här har vi en schysst axelrem. Så du skönt kan och bekvämt kan bära runt väskan. Här fram har vi ett litet glasögonfodral. För det är alltid bra att ha med dig glasögon på sjön. Så ser det ut, lite enkelt. Sen även här har vi ännu mer utrymme. Så det kan vara en box som medföljer även den här. På sidan har vi ännu mer fack. Även här kan du få plats med lite ja, vad du vill. Kanske någon liten tång eller liknande, någon våg. Även på vänster sida om väskan så har vi ett fack där vi också kan förvara lite olika prylar. Sen har vi ändå här, även här ett elastiskt band. Jag vet inte själv vad det heter, ni får gärna kommentera där nere om ni vet vad det här kallas. Så man kan ha en liten sax eller liknande, en avknipsare. Under väskan så har vi en rejäl bottenplatta som skyddar till exempel om du skulle kasta iväg väskan eller lätt att det händer ibland. Men vilket gör så att det skyddar boxarna i så inte de spricker och liknande. Sen även på baksidan har vi ett smart vattenskyddsfodral. Så när det börjar regna så är det bara att ta fram det här vattenskyddet. Dra över väskan. Lite smidigt. Så stänger det även undan vattnet. Så, då tog jag fram largen här som ni ser. Och det är exakt samma väska, bara att den här är mycket, mycket större. Precis som på förra väskan så har vi ett fack här uppe. Som vi kan förvara ännu mer grejer. För det finns ju mer utrymme såklart. Sen har vi även det stora facket. Mer yta och här får vi plats med 3700 boxar, fyra stycken. Det här är min privata väska, det är därför det ligger lite andra lådor här i.
Då var det dags att kolla igenom lite av våra andra väskor då. Och jag tänkte kolla igenom en av våra ryggsäckar. Så bort med den här väskan och så kollar vi igenom nästa. Så där. Våran ryggsäck då. Och vad är unikt med den här ryggsäcken då? Jo, den är väldigt många fickor som vi har på alla våra olika typer av väskor. Och vi kan ju börja med att gå igenom det klassiska facket där vi har våra betesboxar. Här i har vi 4 stycken 3600 boxar som vi får plats med lite olika typer av beten. Just de här väskorna rekommenderar jag starkt till er som streetfiskar och liknande. En smidig väska att ha med när du går runt på stan och kastar lite efter abborr och liknande. Här har vi ett litet vattenskyddat fack som ännu en gång kan förvara lite, ja, lite plånböcker och liknande, eller varför inte lite tapsmaterial, vad du vill helt enkelt. Här fram har vi ett litet glasögonfodral där vi kan förvara våra glasögon som vi har på oss när vi fiskar. Materialet här är lite hårdare så det ska skydda glasögonen bra. Och bakom här har vi också ett litet fack där vi kan förvara vad vi vill helt enkelt. Kanske lite tänger, ja, vågar, mätekaler, liknande. Och sen går vi fram till det stora facket. Här i finns det gott om space för att kanske förvara någon mössa, lite vantar. Det är toalettpapper, vad vet jag, vad du har med dig på sjön. Bra med space helt enkelt. På sidan då? Jo, på sidan så har vi lite hållare. Där vi kan ha kanske något spö eller liknande, någon håv, vad du vill. Någon pinne som du har med till hunden, vad vet jag. Funkar till allt. På sidan här har vi den här fjärpen som jag inte kan namnet på. Här under har vi en yttre fodral. Med en liten box som även hänger med. Alla de här boxarna hänger med. Utsidan har vi ett litet fäste där man kan sätta fast eller lägga sin tång eller liknande. Så man har den snabbt och smidigt när man vill kroka av fisken. Och på baksidan har vi sköna vadderade kuddar. Så du ska skönt och bekvämt kunna transportera runt din ryggsäck vart du är. Även ett fodrat handtag här uppe ifall du vill bära runt väskan så här eller liknande. Och precis som alla andra väskor så har vi ett schysst vattenfodral så att vi inte får våra grejer blöta helt enkelt. Nu ser ni faktiskt att jag har 5 stycken väskor framför mig och det är lite av våra tillbehörsväskor. Dessa väskor kan man ju använda och ha med sig i våra lite större väskor. De sorterar undan lite och du får lite mer struktur i din väska helt enkelt i din större väska. Vi kan börja med att gå igenom den här väskan som är en av våra lite större tillbehörsväskor. Och som ni ser här så har vi ett plastlock som är genomskinligt för att du ska kunna se vad du har för grejer här i helt enkelt. Och du ska snabbt och smidigt kunna ta upp en tillbehörsväska. Även här har vi en tillbehörsväska som är fylld med lite olika grejer här just nu. Den har även ett litet handtag som man kan bära runt den.
Väldigt schysst. Sen har vi även en liten längre variant. Som har samma princip. Och också som har ett litet handtag här. Samma princip här. Man ska få ner lite vad man vill. Lite förvaring och liknande. Sen har vi vår minsta lilla bag. Som man kanske vill ha. Vad vet jag. Lite lekanden. Beteslås och sånt där. Och som ni ser som också är ett genomskinligt plastlock. Och det som är värt att nämna med alla dessa väskor är att alla är vattentäta då. Vilket gör att dina grejer håller sig torra. Sen så har vi även våran soft bait. Nu ska vi se vad det står här. Binder, säger man så. Får du ihop det där eller? Sen så har vi även våran soft bait binder. Sen så har vi även våran lilla våran lilla väska, våran soft bait binder. Binder. Fan, varför glömmer jag bort hela tiden? Våran soft bait binder. Sen så har vi även våran lilla väska, våran soft bait binder. Som vi förvarar lite olika jiggpåsar eller vad man vill kalla det. Så det är enkelt. Kan bläddra runt här i mellan dina olika jiggar. Och det var lite om dessa fem olika väskor. Vad fan var det här för väska då? Detta är en av våra lite större väskor som ni ser. Large Stacker är denna. Och ja, jag kan väl börja som jag har gjort i alla andra väskor. Gå igenom det största facket från start. Så, i den här väskan då så medföljer faktiskt fem olika boxar. Jag vet inte om ni ser den längst ner här, men vi har fyra stycken 3700 boxar. Och sen även en lite större och schysstare jerkbait box, en 3730 box medföljer. Och även här, om ni ser, har vi ett vattentätt fodral som vi kan förvara lite vad vi vill i, som i alla tidigare väskor. Här uppe har vi schyssta fodrade handtag och har även en väldigt skön axelrem. Så vi kan bära våran väska väldigt skönt. Här på sidan har vi även här ett fodral med en liten box som medföljer. Och även här har vi ett litet fäste som du kan sätta din tång eller liknande. Så du snabbt och smidigt kan ta fram den. Andra sidan ser mer eller mindre sagt likadan ut. Med en liten box här med, som medföljer. Som ni ser så får ni väldigt många boxar med. När ni köper en av dessa väskor. Och även här ett litet fäste som du kan ha din tång eller liknande. Och på undersidan har vi även här en hård bottenplatta. Som skyddar väskan. Och dina betesboxar. Och såklart, nu ska vi hitta det. Var det på den här sidan. Ett vattenskydd och jag tror jag har visat principen på alla andra väskor så jag tror ni kommer lösa det här galant själva så. Ner med den och bort med den här. Så, då har vi tagit fram två stycken väskor som heter Hold On. Nej, det gör de inte. Måste ju vara en massa konstiga namn på den. Jag har fått fram två till väskor här. Och dessa är faktiskt förvaringsväskor. Som man kan ha med sig kläder och liknande med i. De funkar utmärkt att ha som lite fiskeredskap i också. Och liknande. Som ni ser så är det två storlekar. En lite mindre och en lite större. I dessa så kan man ju förvara allt från extra kläder. Som man nu har med på sjön. Vilket är väldigt bra ifall du skulle ramla i eller liknande. Det här är då large-modellen på denna väska. Och den här rymmer 52 liter.
Väskan har i övrigt lite schyssta fack på sidorna. Även ett väldigt skönt fack som man kan förvara lite värdesaker i. Som ni ser här. Även ett fack som man kan stoppa ner lite smått och gott, eller vad man ska säga. Så det inte blandas runt med dina övriga kläder. Även här har vi en hård platta på botten som skyddar dina saker i väskan. När du släpar runt den och liknande. Så. Här har vi den mindre väskan. Medium-modellen. Som rymmer 40 liter. Ja, 40 liter rymmer den här väskan. Precis som den andra. Den precis uppbyggd på samma sätt. Lite schyssta fickor på sidan. En smart förvaringsficka som är vattentät. Och även här en ficka som man kan förvara lite smått och gott. Så, där var dessa väskor. Så, nu har vi fått fram ett helt gäng med väskor här. Och detta är ju inte vilka väskor som helst, utan det är faktiskt min favoritväska. En av dessa väskor i alla fall. Och teamets favoritväskor. Som jag gärna pratar väldigt gott om nu. Men vi behöver röja undan lite här så vi kan fokusera på en väska taget. Så, då sitter vi här med welded bags. Och detta är largen. Det som är grejen med dessa väskor då är att de är helt vattentäta. Och helt tomma när man köper dem. Så det är bara för dig som fiskare att fylla på väskan precis som du vill ha den. Med olika boxar. På denna väska så har vi ett hårt lock. Som gör att du kan mer eller mindre sitta på väskan när du har fyllt den med boxar. Nu är det inte så bra för då kommer du bara sjunka ner. Men ja, när du har fyllt väskan med boxar då kan du absolut sitta på den. Sen är det ett handtag som är väldigt schysst. Som du knäpper åt så här. Så du håller ett stabilt handtag hela tiden. Även en schysst axelrem. Så du kan bära runt den på dina axlar. Om du inte vill bära det i handtaget. Sen så är det inte så mycket roligare än så här. Utan den är väldigt basic den här väskan. Och det är det som gör den unik. Att du just kan bestämma själv hur du vill ha din väska uppbyggd med olika boxar. Och att den är vattentät. Som skyddar dina grejer när du är ute på sjön. Passar perfekt till all typ av båtfiske enligt mig själv. Och detta är ju då den tredje minsta modellen. Largen som jag sa. Och ja, vi kanske ska se hur många boxar den rymmer. Helt enkelt. Sådär. 7 stycken 3700 boxar gick i denna väska och ja, det är ganska bra faktiskt. Då har jag tagit fram XL-bägen här då. Den är precis som den andra väskan uppbyggd på samma sätt. Men den har schyssta hållare på sidan. Som ni ser en spöhållare och en för dina olika tänger du har. Och där har du även på andra sidan också. Så du kan ha med dig 2 spön bara i väskan. Och 2 tänger utanför väskan. Precis som de andra väskorna så har du här ett schysst handtag. Detta är inte lika hårt som det andra handtaget som var på den mindre modellen. Lite mer bekvämare. Och även en schysst axelrem ifall du vill bära den här på dina axlar. Ännu en gång ett hårt lock. Som gör att du kan stapla grejer på väskan och sitta på väskan om du vill när den är fylld av grejer. Dags öppnat. 2.
Tom precis som de andra väskorna när du köper väskan. För att du ska kunna fylla väskan med vilka boxar du vill och ja, du ska göra så smidigt som enkelt som möjligt. Väskan är precis som de andra, helt vattentät. Och detta har jag testat själv då, när jag varit ute flera gånger på sjön och jag har aldrig varit med om att väskan har tagit in vatten på något sätt. Men då börjar det intressanta igen. Hur många boxar i den här väskan? Jo. I den här väskan gick det i 8 stycken 3700 boxar och en stor jerkbait box. Och sen så, som ni så fick jag plats med lite mer tillbehör i väskan. Om man vill kan man ju stapla ännu mer och fylla. Så det var det. Så, nu sitter jag med faktiskt min favoritväska från vårt sortiment. Och det är XXL-modellen på denna lilla serie av väskor, om man ska säga. Och det är den största väskan som vi har för just betesboxar och som är vattentät. Ja, denna väska är ju då, från skillnad på de andra två, väldigt simpelt uppbyggd. Det är inget hårt fack på den här. Och inte direkt någon hård botten heller. Utan den där, mer eller mindre, helt enkelt bara stor. Och väldigt, väldigt, väldigt tom. Men hela väskan är då vattentät. Vilket gör att du skyddar alla dina boxar du har i och slipper få dina grejer blöta. Om det är en regnig dag eller att du skvätter in vatten i båten eller liknande. Ännu en gång har vi schyssta handtag som löper under väskan också. Som ni ser, så du ska få bra stabilitet. Och då är det intressanta en gång, nu ska jag packa ner massa boxar och hur många boxar får vi ner den här då? Jo, låt oss se. Ja, nu har jag glömt bort hur mycket jag packar. Vänta, jag får packa upp och räkna allting igen. Så, 7 stycken jerkbait-boxar. Och sen 6 stycken 3700-lådor. Och sen lite plock och gott. Som vi fick ner i väskan som ni ser. Några vantar fick vi till och med ner. Som sagt, detta är min favoritväska. Och därför tänkte vi göra så här att vi lottar ut den här väskan i samband med videon. Och vad ska ni göra då? Jo, ni kan kommentera lite. Och det ni ska kommentera, det är vad ni vill se nästa år. Framförallt på vår YouTube-kanal. Om vi ska åka ut och fiska. Vill ni se mig här, sitta och prata om våra grejer lite mer. Och liknande. Och såklart ska ni även gilla den här videon och följa oss på våra sociala medier. Så säger vi så.